Och Eddie Madusa. Ja, visst är så. Känner du honom? Ja. Kände du han? Nej, för inte jag. Va? Nej. Du har du hans är du hans idol eller vad är det? Ja. Kan du alla hans sånger också kanske? Ja? Kan du hans sånger också? Ja, några men inte alla. Kan du sjunga en sång då? Ha? Kan du sjunga en sång då? Nej. Jag vill bara han sjunga. Ja, Eddie Medusa. Eddie Medusa, kan du sjunga Eddie Medusa? Nej. Jag ser inte. Vad jobbar du med när du står här då? Ha? Vad jobbar du med? Jag är Volvo. Va? Volvo, verken. Okej. Okay. Ja. Kör du raka bil? Har du raka bil? Nej, det har jag inte. Nej, det är bara det. Vad heter du, Samuel? Vad heter du? Emil. Vad ska det bli sen i livet? Vad ska det bli sen i livet? Vad tänker du på ska bli sen? Det vet inte fan. Det var gott sagt. Där får du ha en fin kväll då. Jag tycker om det. Du är riktig viking. Ja, men visst är det så. Tack så mycket.